Pang på pengarna när vi riktar blicken mot bank och finans så här mitt i en intensiv rapportvecka. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 15 juli. Stockholmsbörsen fortsätter avvaktande ner 0,2% när vi går in i den här sändningen. Vi ska prata finansbolag och vi har med oss Martin Ekstedt, bankanalytiker på Handelsbanken. Vi kommer också med oss Adnodes vd strax, kan jag säga, en av dagens många rapportörer. Om man fick konjunkturspana i rapportsäsongen så här långt så tycker jag att man fått en ganska bra och positiv bild. Det gäller väl också bank- och finansrapporter? Ja, det tycker jag definitivt. Alltså vi ser ju det börjar i USA, det här nu med att bankerna slår rekord i sina earnings tack vare bra marknadssentiment, hög nivå av aktiehandel och så vidare. Och nu kan vi se det spela över på exempelvis SEB idag då i våra nordiska bankrapporter. Så det skulle jag definitivt säga att det är ett gott sentiment kring finanssektorn. SEB lyfter också på börsen efter bland annat rekord när det gäller provisionsnetto, alltså avgifter. Rimmar med de amerikanska bankerna, du var inne på det. Där ser man att SpaceX notering, affärer, transaktioner och precis. egenhandel. Spekulativ aktiehandel mot AI-sektorn och halvledare och så där har drivit ganska bra handelsvolymer i de amerikanska bankerna. Och det ser vi ju i JP Morgan, i Goldman, i Morgan Stanley och så vidare. Citi är väl lite mer utav ett fixed income-hus, lite mer riktade mot obligationsmarknaden. De hade inte riktigt samma positiva utveckling year on year som vi såg i de andra amerikanska bankerna och handlade också ner lite igår på kostnader. Men överlag väldigt positivt i amerikansk banksektor. Notera att JP Morgans chef är ute och varnar och säger att det är för bra nu, det här kan inte vara för alltid, eller det är svårt att säga vad som ska bli bättre. Sen är ju Jamie Dimon alltid lite pessimistisk. Han är en olyckskorp, ja. Man ska ta honom med en nypa salt ibland, men han har ju samtidigt rätt. Och jag tror det han sa var något i stil med att det blir inte mycket bättre än så här. Och då kommer genast följdfrågan, okej, men när vänder det då? När slutar det bli bättre? Men om vi tittar på nordisk konjunktur, SEB är den mest avgiftsinriktade eller marknadspåverkade banken. Ändå inte helt översättningsbar från amerikanska banker som tradar lite mer själva, va? Det finns väl vissa nyansskillnader? Ja, precis. Man tar risk på lite annat sätt och man rapporterar lite annorlunda. Men det är inget vi behöver gå in på riktigt. Men när marknaden ser ut som den gör med bra uppställ på aktiekurser och så vidare, så ger det utslag på flera ställen i bankernas PNL:er. Där SEB åtnjuter en del positiva effekter som vissa av de andra bankerna inte gör. Exempelvis assets under management kommer upp, sparprodukten, det vill säga avgifter där, kommer in starkt. Och dessutom så får vi volatilitet i aktiemarknaden som hjälper upp trading och allt möjligt. Så det slår positivt på många ställen i bankernas PNL. SEB är ju också en konjunkturkänslig bank i avseendet att man har företagsutlåning. Det har ju många banker förstås. Ja. Men läser du ett upptick där, en konjunktursignal i SEBs rapport på företagslånesidan också? Ja, det växte bra inom företagsutlåningssidan och bra, en sanning med modifikation, men bättre än det har gjort på ett tag. Den där har tagit lång tid på sig att återkomma, kan man säga, i svensk statistik. Företagsutlåningstillväxten. Det har ju sett bättre ut i Baltikum för både Swedbank och SEB med ett bra tag med tillväxterna. Men nu tycker man väl sig skönja lite gröna skott på företagssidan även i ren lånetillväxt. Om vi ska prata om den andra, eller vi ska väl vara lite försiktiga när vi pratar om den andra rapporterande banken som är Handelsbanken. Det är din arbetsgivare. Handelsbanken äger också EFN. Vi kan väl notera att marknaden inte var så förtjust. Den handlades ner. Man nådde inte förväntningarna på alla punkter. Och man är ju också mer av en räntenettobank till skillnad mot en affärsbank. 2 olika skolor har rapporterat idag i alla fall, eller 2 olika inriktningar på bank. Precis. Handelsbanken är mer räntekänslig än SEB på det sättet, och SEB är mer utav en affärsbank. Och när det nu är som det verkar vara, att det är aktiehandel och mer investment banking typ utav avgifter som kommer tillbaka starkt i det här kvartalet, det är klart att då är ju SEB bättre positionerade att dra nytta av det. Upplever du att du brukar gå i skov lite grann, att i vissa tidsperioder där traditionella försiktigare räntebanker mer uppskattade av marknaden och nu i ett bättre konjunkturläge så vill man ha? Ja, om man tittar över en hel konjunkturcykel och utan att gå på en allt för lång tangent här, så får man väl ändå säga att
i en uppgång så kan det vara räntebankerna som går ganska så bra. Men sen när det börjar närma sig toppen av en högkonjunktur så har ju SEB historiskt åtnjutit högst värderingsmultiplar och så vidare. Men så snart det vänder och man börjar bli orolig för risken i banksystemet igen, då är ju det den banken jag jobbar på som har varit populärast historiskt om man tittar på konjunktur efter konjunktur. Tänkte vi kan försöka också tolka lite hur mycket vi kan läsa in inför Swedbanks rapport och vi ska titta på ett grannland också. Men vi ska börja med att lyssna på Handelsbankens vd Mikael Gren som var här i studion ganska nyligen och fick just frågan om det fanns någon tillväxt i Handelsbanken. Du ser i rapporten att vi har tillväxt och jag är väldigt glad för att vi har det i de länder som vi lite titulerar tillväxtmarknader, det vill säga Storbritannien som är en stor marknad där vi är små. Växer vi jättefint nu på utlåningssidan, inlåningssidan hyfsat och kapitalförvaltningen rör sig bra. Det görs både på företagsaffären och på de brittiska bolånen, så det är hög tillväxttakt i den. Och Nederländerna som är små hos oss men som växer jättefint på alla parter. Ja, det där tycker jag ser jättefint ut. Svensk inlåning, kapitalförvaltning, jättebra. Svensk företagsutlåning, stabilt eller avvaktande tycker jag, ser jag. Aktiviteten är dock väldigt hög för oss och för kunderna, så vi får se vad som kommer framöver. Norge är en väldigt hård konkurrens, har väldigt hård konkurrens i Norge med låga priser helt enkelt, marginalpress. Och där fightas vi varje dag för att göra det bättre. Jag tycker det var intressant resonemanget om Norge där konkurrensen är väldigt hård. Vi har en bild på veckans bankrapportörer. Vi har redan hunnit igenom ett par utav dem. First Bank uppe till vänster i USA i måndags. Massor av banker igår tisdag. Bland annat DNB som ju också äger Carnegie kommer att handlas ner lite grann på sin rapport. Det här är väl också en bank med mycket räntenetto fortfarande, även om man har köpt Carnegie som en affärsbank. Ja, absolut. Om man tittar på procent räntenetto i revenue-mixen liksom, så är det ju Handelsbanken och DNB som toppar ligan i Norden. Definitivt. Och DNB missade ju på räntenettot och var i princip utanför hela rangen av konsensusestimat på undersidan då i räntenetto för andra kvartalet i rad igår, vilket ju var anledningen till att de handlade ner. Och det är för att det är tufft just på den norska marknaden som är viktig för DNB, eller? Ja, alltså tillväxten på retail-sidan på bolån då, i norsk marknad, den är inte så dålig, utan det handlar ju mycket om marginalpress skulle jag säga. Och det är ju något som egentligen alla spelare i den marknaden ser. Sen är ju frågan vem som driver den där marginalpressen och då kan ju bankerna snegla på varandra lite grann och klaga på att andra driver den. Men frågan är vem som egentligen driver den. Där har du också en sparbanksektor med allianser av sparbanker som har kommit tillbaka ganska starkt. Innebär den här konkurrensbilden att du ska helst inte växa på bolånemarknaden till exempel? Du vill bara att räntan ska gå upp ifrån centralbankens sida så att du kan ta ut lite bättre marginaler? Ja, jag har hört det argumentet det där att när det börjar växa på bolånesidan eftersom det inte är profitabelt på det sättet som hjälper upp mot bankernas 15% ofta ROE-mål. Så när tillväxten kommer så kommer den inte vara profitabel och det kommer vara dåligt för banksektorn. Å andra sidan skulle jag säga att om vi inte får tillväxt, hur ska vi då prisa om bolånestockarna? Det är svårt att prisa om i nolltillväxt, liksom, utan när man däremot får hög efterfrågan, det är då man kan öka marginalen på kund. Och det är ju bättre för banksektorn överlag. Var gårdagens DNB-rapport intressant i liksom frågan om köpet av Carnegie förändrar bilden av DNB som en räntebank till en affärsbank? Ja, det var ju viss upphetsning när DNB förvärvade Carnegie. Jag skulle säga att DNB är en ganska stor bank med en väldigt, väldigt stor portion räntenetto. Så även om Carnegie hjälper till att diversifiera DNB så är det ju inte 10% utav fee and commission income vi adderar här, utan det är fortfarande en räntenettobank. Det här är någonting som tar längre tid än så. Men något som kommer vara intressant, och det har jag inte hunnit göra ännu, är att titta på vad SEB får ut av sin investmentbank versus vad DNB får ut ur Carnegie nu i det här kvartalet, exempelvis nu när vi såg investmentbanken går väldigt bra. En kort fråga innan vi går vidare. Vi gjorde också en bild på dagens rörelser inom bank- och finansrelaterade bolag som rapporterat. Här ser vi allt från Flat till Castellum som är ett fastighetsbolag. Jag slängde in Richemont som är dagens vinnare, ägarbolag inom lyxprodukter. Så det här var Storebrand, ett försäkringsbolag. Men Norion rapporterade igår, handlades ner kraftigt. Jag tror de var 14% ner, studsar upp idag. Kort reflektion på den rörelsen.
Ja, och det är ju inte en bank jag täcker riktigt, utan där kan jag bara konstatera att jag tror det var högt ställda förväntningar. Och så kom man in lite sämre på räntenetto och lite sämre på tillväxt kanske. Jag tror att det kan ha drivit en del av det där. Det finns ju en bot på 90 miljoner från Finansinspektionen också som man har tagit i det här kvartalet. Men det var ju känt i marknaden innan, så den i sig borde inte driva det här. Flera banker kvar att snacka om och många banker kvar i rapportkalendern den här veckan. Men vi ska göra en liten paus och en liten avstickare till en helt annan rapportör i form av Adnode som kommer siffror 10.30. Kommer handlas ner kraftigt på den rapporten också. Johan Andersson, bolagets vd, är med oss och kan kanske lugna oss lite grann. För det här var ju en optiskt svårläst rapport. Organisk tillväxt var ner 11%, men det finns en förklaring, eller hur? Ja, tack för den inledningen. Jag tycker du går rakt på sak. Det viktiga är att tittar man på den underliggande tillväxten så är den stabil för oss. Och det har att göra med hur vi redovisar några av våra avtal. Det finns en renewal cycle som stör så att säga det rapporterade resultatet. Och justerar man för det så är det vad vi kallar en flat tillväxt i kvartalet. Så det underliggande så är det mycket bättre än vad redovisningen visar. Går det här att förklara så att till och med jag förstår det? Jag förstår att det handlar om Autodesk-abonnemang. Jag tolkar det som att omsättningen försvinner men vinsten finns kvar. Är det någorlunda korrekt? Ja, men det är en del av det. Men jag tror den stora delen i det här är att kunderna kan välja mellan 1- och 3-årsavtal. Och vi måste redovisa den fulla intäkten i det kvartalet när vi säljer avtal. Så det innebär att när vi har kvartal där vi har sålt mycket 3-årsavtal, då boostas vår tillväxt. Och när vi säljer mindre i vår mix av 1-årsavtal, då går tillväxten ner. Men det underliggande kundvärdet är ju detsamma över tid. Så då blir den här optiska synbilden när vi säljer mer eller mindre av 3-årsavtal. Och rensar man ut det där över tid så kan vi se att vi har en tillväxt i vår verksamhet. Men just det här kvartalet så drabbas vi av att vi sålde så många 3-årsavtal i motsvarande kvartal som vi inte säljer i det här kvartalet. Även om antalet kundavtal är lika många. Då är det den typen av avtal vi säljer ger den här optiska synbilden i omsättningen. Och nu pratar vi om 1 av 3 affärsområden, alltså Autodesk-delen Design Management. Kan vi gå in på Process Management som känns som den bästa 8 kvartal av förbättrad marginal? Det handlar om offentlig sektor, en massa bolag som ni äger som servar offentlig sektor. Kan du ge mig 2 meningar om verksamheten där? Ja, men det är verksamhet. Det är bygglovssystem och ärendehanteringssystem, till exempel Bolagsverket. Är man handläggare i en stat och kommun så använder man våra system och man använder dem över tid. Det är en trygg och säker verksamhet som växer år över år. Mycket återkommande intäkter och vi har kunnat lägga till förvärv och ökat marginaler över tid. Trevligt tycker jag. Tredje delen då, Product Lifecycle Management. 3D-modeller så att man kan förstå och digitala tvillingar kanske man kan säga. Där har ni dels haft en del effekter från åtgärdsprogram som jag tror spelar er väl i händerna nu. Försvarsdelen går bra, men det är också mycket exponering mot bilindustri som kämpar emot. Är det en någorlunda bra beskrivning och kan du expandera lite därifrån? Jag tycker det är en bra beskrivning. Vi ökar våra resultat med runt 20% det här kvartalet och det är mycket tack vare optimerat verksamheten. Vi har ungefär 15% av omsättningen i divisionen som är mot flyg och försvar och det är en växande del där vi har ett bra erbjudande. Också den motvinden vi har i Tyskland kring, där har vi en stor del mot bilindustrin som vi hoppas kunna vrida över mer mot försvarsindustrin i takt med att den växer. Avslutningsvis, då vi har 1 minut kvar. Jag vill höra ett brandtal till den som tror att AI kommer att göra dig och hela din verksamhet ointressant. Nej, men AI är någonting som adderar värde till de programvaror som vi levererar till våra kunder. Och vi har 40 000 kunder som vi hjälper idag med våra programvaror och lösningar. Och det kommer vi att fortsätta göra. Och vi kan deras verksamheter, vi kan deras cybersäkerhet, vi kan compliance och governance. Och det tillsammans kommer att göra det här ännu bättre framöver. Johan Andersson, ledsen att tiden är så knapp. Det här är ett jätteintressant ämne. Jag tycker ändå det var hoppingivande. Beklagar den tråkiga kursreaktionen. Lycka till så hörs vi snart igen. Adnode alltså som slaktas på börsen idag ner 27%. Har tappat 65% av sitt värde hittills i år.
dock inget finansbolag, eller ingen bank, så jag ska inte avkräva dig. Den här skomakaren blir visst läst. Utan vi ska bli vid vår läst. Det är svettigt för många svenska småbolagsförvaltare som har tyckt om det här i grunden fina bolaget. Vi kan, medan vi ändå svävar iväg från bankerna, kan jag visa 2 andra rapportskyltar som jag gjorde. Det kommer så mycket, vi har haft en lång rapportsändning i morse. Vi har dagens vinnare här, Troax. Breakout-rapport skadade Hexatronic också bland vinnarna. Nvidia lyckas trots jobbig byggkonjunktur leverera, Camurus inom hälsovård, Cloetta förstås inom godis. Roligt att se. Och på förlorarlistan förutom nyss nämnda Adnode så hittar vi bland annat Enea, Axfood som vi intervjuat under förmiddagen här på EFN, Svedbergs, Afri och Scandic Hotels. En del ganska tuffa reaktioner. Märker du, det har varit ganska stora rapportrörelser också inom bank i den här rapportvändan, tycker jag. Det får man ändå säga. Ja. Inte tråkigt. Om vi går tillbaka till rapportkalendern för banker så har vi ju Avanza bakom oss, kom häromdagen med en rapport. Vi har Nordnet framför oss. Du gillar tillväxten i båda väl? Ja, det gör jag precis. Alltså Nordnet gillar jag egentligen bäst för sin tillväxt. Även om jag gillar Avanza högre än Nordnet på värderingsnivåer egentligen. Det finns en stor diskrepans på 5 gånger PE mellan de här båda bolagen för tillfället, vilket jag tycker är intressant att hålla ögonen på. Sen Avanzas rapport tyckte jag var bra. Avanza slog ett konsensus med 4% på bottom line. Och då får man komma ihåg att eftersom vi får månadsdata kring volymerna längs med vägen från både Nordnet och Avanza så har de egentligen, konsensus är ganska finkalibrerat när vi väl kommer till kvartalsrapporten. Så för Nordnet och Avanza, att de ska slå konsensus, då har de nästan en hand bunden på ryggen jämfört med storbank där du inte får samma månadsdata. Så de slår med hjälp av marginalerna egentligen då som är bättre än väntat. Väldigt intressant. Vad kommer du hålla koll på? Är du orolig över internationell expansion i Avanza? Pratade vi lite grann om igår. Apropå skomakare som ska bli vid sin läst. Ja, absolut. Jag är inte så orolig över Avanzas internationella expansion. Avanza är ju mer riskavärt än Nordnet som sådant och det hör man ju också på jargongen kring internationell expansion från dem. Men jag tycker att Danmark är en välvald marknad för dem i den aspekten. De har ett blueprint där från Nordnet i Danmark. De kan se vad som funkar. De har en nordisk peer som redan är där som de egentligen kan replikera där de vill och förbättra där de vill. Så det verkar vara rätt väg att gå för dem. Hur viktig, vi började prata om amerikanska banker, att liksom tradingen och att det rör på sig mycket på börsen har gynnat dem. Jag antar att det gynnar Avanza Nordnet också. Ja, definitivt. Vi knyter ihop den säcken lite grann där, eller hur? Och kommer tillbaka till de amerikanska bankerna där vi började. Det är ju samma egentligen trading sentiment som driver kurs i Nordnet och Avanza också och hjälper upp AUM väldigt bra i båda de bolagen, vilket ju slår väldigt fint på fund commissions exempelvis. Och om vi återvänder till vår favoritbild, veckans bankrapportörer, lite grumlig eftersom det är så många amerikanska rapportörer här, så ser vi att vi har ju flera svenska storbanker kvar, eller flera, vi har Swedbank kvar på fredag, Nordea på torsdag, delvis svensk, och Danske Bank tämligen svensk närvarande om inte annat. Om vi börjar med Swedbank, ja. Hur mycket kan jag läsa Handelsbankens rapport och tänka att Swedbank kommer att bli likadan? Man ska vara försiktig med att dra read across direkt mellan de svenska bankerna. Åtminstone tycker jag det som tittar så mycket på dem. För de har väldigt olika balansräkningar vissa av de här. Sen är ju kontrasten mellan Swedbank och SEB kanske större än den mellan Swedbank och Handelsbanken, får man ändå säga. Men Swedbank har exempelvis mycket av såna här transaction deposits som man pratar om, insättningar på nollräntekonton, vilket är gratis funding om man får säga så för Swedbank. Och det hjälper upp dem på räntenettot i sådana här tillfällen där du har uppåt tendenser på räntorna, vilket vi har sett lite utav i kvartalet. Det har skett en del åtgärdsprogram i Swedbank. Kommer det vara mycket engångsposter att hålla koll på i rapporten? Ja, jag tror det. En del sammanslagningar av divisioner och bolag inom gruppen, också en del one-off costs. Däribland 800 miljoner SEK tror jag vi väntar oss för det här personalnedskärningsprogrammet som de tillkännagav för något kvartal sedan.
Nordea då, stor bank, uppskattad av många bedömare, har gjort mycket rätt på sistone. Jag vet inte riktigt vart jag ska placera den på vårt räntenetto eller avgiftsspektra. Nej, och frågan är hur man ska det egentligen, för att de är så pass stora med 4 marknader och 4 divisioner i varje marknad att de gör nästan allt för alla. Så Nordea blir väldigt diversifierade, vilket kan vara ett tveeggat svärd. Dels är det alltid något som brinner någonstans i organisationen, men å andra sidan går det nästan alltid bra någonstans. Så jag tror Nordea är ju en företagsbank precis som SEB. Så de kommer åtnjuta samma positiva effekter där. Du nämnde AUM-siffran som Ja, en grej för SEB. Det borde vi kan vi applicera lite grann på Nordea också. Ja, Nordea är ju egentligen, om du tittar inom fee and commission income, så är egentligen Nordea mindre diversifierat än SEB. Och de lutar sig lite som Handelsbanken mer på fondverksamheten. Vilket gör att när AUM stiger som vi har sett i kvartalet så är det väldigt goda möjligheter till positivt utfall för Nordea. Jag har ju skrivit här i min preview-rapport om att jag tror det finns god chans för all time high på den delen utav fund fees. Jätteintressant. Kort om Danske Bank då, också rapporterande i veckan. Nej, men Danmark representerar ju lite av den bästa tillväxten i någon enskild lånestock i Norden för tillfället. Om man tittar corporate eller retail lending land för land i Norden och utesluter Baltikum då, som växer bättre än alla de andra nordiska länderna då, så är ju dansk corporate lending som Danske Bank är exponerad mot är den bästa tillväxten i Norden för tillfället. Det låter som att Danske Bank är en av dina favoriter i Ja, jag har köprekommendation på Danske Bank och där kan man ju se också att de kommer tillbaka från ganska låga nivåer. Och de återhämtar sig från den här pengatvättskandalen de har haft historiskt och har återvunnit kundrelationer som de inte haft på något halvt decennium i princip. Och där hjälper de egentligen. Så om vi tittar på räntenettot i Danske Bank så är det knappt liksom att räntenettomarginalen har gått ner när räntorna har kommit ner. Du har köp också på nätmäklarna, om man får kalla dem för det. Det låter som att vi är inne liksom stilmässigt just nu i tillväxt och konjunktur framåtlutad preferens när det gäller bankaktier. Ja, och sen dessutom så om man får spekulera lite, om vi har det här AI-relaterade orosmolnet, investerar vi för mycket i AI exempelvis, kommer det driva upp räntor över tid? Kommer det finnas en misstro kring att det går in för mycket kapital som driver räntor och inflation och så vidare? Då, vad händer då? Jo, räntor upp. Då sneglar vi på bank som en sektor som en bra hedge mot det här. Så jag tror att det kan finnas sådana effekter också, att man tittar på banker. Man börjar snegla mot banksektorn och man börjar oroa sig för andra sektorer. Ja, intressant tycker jag. Martin Ekstedt, väldigt roligt att ha dig här. Jag tycker att tiden gick lite för fort, men jag är glad att du kom och jag är glad att du tittat. Intressant resonemang som alltid. Börslunch som alltid tillbaka 11.45 och i likhet med idag och igår tidig rapportsändning redan 07.30 för er som vill bänka er här på efn.se. Tack för oss. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu! Det här var en produktion från EFN, ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.